Hej allihopa! Jag säger inte så. Hej! Alltså hörni, det har blivit typ sommar ute. Se vad jag har på mig. På tal om så här, vara utomhus, så kanske det är så här, råkar ramla och få blåmärken. Alla får ju typ så här blåmärken på sommaren. Igår klev jag på två spikar. Jag hade skor på mig. Det gick igenom skon, genom min strumpa, rakt in i min fot. Se upp vart ni går, barn. Jag har lärt mig den hårda vägen. Trust me. Ja, det är inte vad den här videon ska handla om. Det är nämligen så här, jag har tänkt lite på vad jag skulle göra för videon den här veckan. Varför gör jag alltid det? Varför är jag aldrig planerad? Jag har insett att jag älskar att titta på när folk svarar på så här quizzes om livet eller om någonting eller whatsoever. Jag älskar när folk svarar på så här frågesporter, stunder, frågeformulär, är det för gammaldags? Så idag tänkte jag göra något lite nytt. Jag tänkte ge mig in på BuzzFeed för att det är där man hittar the quizzes of the quizzes. De har väl typ quiz om allt. Och så tänkte jag svara på lite olika quizzes och lära mig lite mer om mig själv. För man vet ju aldrig vem man är. Man kanske tror att man är en person och sen gör man ett BuzzFeed quiz och inser att man är någon helt annan. Så idag ska jag lära mig saker om mig själv. Quiz. Stavas. Jag stavade rätt på quizet. Kan min engelska lära sig i den här videon? Jag tänker så här, vi bara kör. Vi bara tar lite vad vi känner för. Det här testet kommer avslöja vilken exakt ålder du kommer gifta dig i. Säger man så. Nu får vi se om jag är bra på engelska eller inte. Vet ni vad? Engelska lärare som jag haft genom tiderna. Titta inte på den här videon. Tack så mycket. Hur skulle jag helst vilja hitta någon som jag dejtar? På Tinder? På en bar som jag inte kan gå till? I en vänskapskrets eller på jobbet. Jag skulle aldrig... Eller skulle jag? I en vänskapsgrupp. I en vänskapsgrupp. Jag ljuger för mig själv. Vad är din ideal första dejt? Bara drinkar, middag och drinkar, middag och film, kaffe. Middag och film, jag älskar att äta. Och hade bara fått en film på det så jag hade bara tack så mycket, jag älskar allt. När är det lämpligt att ha en första kyss? På första dejten är okej, andra eller tredje dejten, i alla fall femte dejten. Inte förrän man har committat sig till en relation. Går första dejten jättebra om man känner så här, absolut, vi kör andra eller tredje. När är det lämpligt att ha sex? På första eller andra dejten, på tredje eller fjärde dejten. Det skulle ta månader innan vi hade sex. Jag väntar tills giftermål. Några månader. Vad är meningen med giftermål? Att visa någon hur mycket man älskar dem. Skatteändamål. För att din familj ska vara lugn typ. Eller there is no point. Att visa någon älskar någon. Någon säger jag älskar dig efter en månad av att dejtat. Vad säger du? I love you too. I really like you a lot. What does love even mean? I love spaghetti. Jag skulle bara... Vad är det du gett in på? What does love even mean? Jag kommer gifta mig när jag är 25! Det är ju snart. Jag är inte redo. Jag känner mig inte redo. At 25, you are... Jag vet liksom inte om jag ska översätta allt. Eller om jag ska säga det på engelska om ni förstår. Så då översätter jag lite grann. At 25. Det här kan vara kul för er vet också och för mig. This gross or satisfying test will reveal a deep truth about your personality. På varje bild som kommer nu ska jag säga hur äcklig eller satisfying bilden är. Att poppa en jättestor finne. Jag tycker det är satisfying. Det där är jättesatisfying. Fast kanske inte det mesta. Hit. Alltså det är ju satisfying att bli ren och fräsch. Håller ni inte med mig? Vad är det? Jag har ingen åsikt. Att ta bort smuts under dina naglar med en annan fingernagel. Jag tycker typ inte att det är fräscht. Vi kör lite gross på det. De här som är typ fyllda med vatten, jag tycker de inte är fräscha. Och jag gillar inte att klämma dem. Men jag tycker de är äckliga heller. Ja, vi tar lite gross på det. Cleaning out the chunk of... Nej! I don't think so. Fun fact, alltså visst att jag blir röd, men jag har aldrig flagnat så pass mycket så att jag faktiskt vet om den här känslan. Men jag kan tänka mig att det är satisfying, så att... Så. Att sätta ens hår på väggen när man duschar, jag tycker det är vidrigt. Men jag måste göra det för jag vill inte att det hamnar överallt. Så att så. I'm done. Ambitious but insecure at times. Det var inte kul. This dog quiz will reveal a deep truth about you. Jag tror inte på såna här, men vi ger en chans. Jag ska välja en hund på varje som är sötast. Den är sötast. Den är sötast. Den är sötast.
hade du att behöva välja mellan hundar istället för att bara välja alla? Jag hatade det faktiskt jättemycket. Du jämför dig med andra för mycket. Jag har sakta men säkert tappat allt hopp för BuzzFeed i den här videon. Men nu kör vi. Jag tror att de har en sista chans. Vad är din personlighet? Vad gör dig mest exalterad? Resa? Gå på konsert? Prova ny mat? Att avboka planer? Hjälpa andra? Eller att träffa familj? Jag älskar att resa. Älskar att resa. Jag älskar allt med det. Resande får mig till och med att orka vakna på morgonen. Och det är så här. Crazy. Vilket potatismål pratar med din själ? Jag behöver typ inte ens kolla på det här. Jag älskar chips. Den pratar verkligen med min själ. Vilket ord beskriver dig bäst i en social situation? Eftersom jag inte vet vad efternamnordet betyder så pratar jag mycket. Hur lugnar du ner dig i argumentationer med en partner? Jag har ingen partner, men jag kan väl försöka ändå gissa på vad jag gör. Jag skulle kompromissa. I believe. Vilken Disney-skurk är din totala motsats? Jag har typ inte ens koll på vad vissa av de här gjorde. Gaston typ. Tror du på ödet eller att du har kontroll över ditt egna öde? Jag tror på ödet. Jag är faktiskt det. Guardian. Du är responsible, sensible och respekterar protokoll. Är det det betyder? Och folk har naturlig tillit till dig. Ja! Jag visste att BuzzFeed inte skulle svika mig. Jag vet inte om ni trodde att det skulle komma. Jag vet inte om jag trodde att det skulle komma. Jag är lite nöjd med det där outcomet. Och med det så avslutar jag dagens video. Jag hoppas ni tyckte om den. I så fall tryck på gilla knappen så vet jag. Vill ni ha fler quiz? Vill ni kanske ha att jag gör ett större quiz och berättar något mer om mig själv än att jag gör massa små? Skriv i kommentarerna så vet jag. Och så ses vi nästa söndag med en helt ny video. Hejdå!